Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Vlogg dag nummer 2. Och det är faktiskt inte morgon när jag startar den här vloggen, utan klockan är så mycket som 14:08. Och vad jag har gjort egentligen tills nu är att jag har tagit det lite lugnt. För att alltså igår efter den här resan till Danmark, jag var helt förstörd. Jag tror inte att jag lyckades hålla ihop rätt bra på vloggen. Men fasen vad jag var trött. Jag var så trött igår så att det var på den nivån att jag typ somnade medans jag åt min toast, ni vet, på kvällen. Jag tror Jesper frågade mig 3 eller 4 gånger medans jag åt. Han bara, hur mår du egentligen? Och jag bara, ja, jag är bara trött. Sen kom en sån här liten stund sen igen. Hur mår du egentligen? Jag bara, jag är trött. Alltså för att jag kunde inte prata med honom. Och jag kunde knappt äta för jag typ somnade. Så, jag vet inte. Jag var bara helt lost i mitt huvud. Så att jag somnade egentligen direkt när vi sa hej då igår. Och sen idag har jag haft en lugn morgon. Och jag sitter här och har precis hållit på att redigera och ladda upp den här vloggen från Danmark. Så att alla vloggar nu den här veckan kommer i sin rätt ordning. Och vad som sker idag är inte mycket mer än att vi ska packa. För att imorgon så åker ju jag till Italien, närmare bestämt till staden Rom. Och det ska bli så kul! Jag, min mamma och min syster. Och jag har inte ens börjat packa. Jag vet inte vad jag ska packa ut, inte vad jag ska tvätta. Så att vad vi ska börja med nu är att gå in i min garderob. Se vad jag ska med mig, behöver någonting tvättas eller kan jag bara packa ner i väskan. Så att den här vloggen kanske omvandlas nu till en packa med mig-video. Vad som är lite härligt, eller okej, inte lite, utan jättehärligt är att eftersom att Italien och Rom ligger så pass längre söder ner än vad vi är nu, så är det faktiskt betydligt varmare där. Det är inte så här sommarvarmt, men det är typ mellan så här 15 och 17 grader enligt väderappen. Och jag hoppas verkligen att det kommer vara också runt 17 grader, för det vore så skönt att bara slippa vinterjackan, kanske bara ha en vårjacka, en kappa eller någonting på sig. Och så behöver man inte ha på sig typ som jag har idag. Liksom stickad tröja, mysbyxor och tofflor. Och jag har inte bestämt så här många outfits än. Men jag vet att jag vill ha med mig några extra så att jag kan ta mycket bilder till min blogg. Men en sak som är säker är att jag ska ha med mig den här gula. Så ska man knyta den här i midjan. För att jag tror det här kommer bli en ny favorit hos mig. Och den här, jag tänker att Rom är ju en så här fin stad. Så att jag ska få ta mycket outfits. Och den här måste jag ha. Den här som jag hade i min vlogg som kom upp i torsdags måste jag också ha, den här fina silkiga blusen. För den är faktiskt ny, så den måste jag ha på mina outfitbilder. Den här måste jag ha med mig. Alltså, nu snackar jag vid Color Pop och har tagit skrikblå och skrikgul. Men det är snyggt, den ska jag ha. Sen det här är en klänning som är egentligen en sommarklänning. Prislappen sitter på allting för den är inte använd än. Men jag tänker att, alltså 17 grader, det kanske är lite kallt att gå barbent. Nu ser inte ni så bra hur den ser ut, men den här är jättefin. Men jag tänker om man har på sig strumpbyxor under och typ skinnjacka ovanpå, då kan man faktiskt komma undan med att ha på sig en klänning. Hur många toppar har jag tagit nu? Vi ska vara där egentligen bara 3 dagar. Och jag har tagit 1, 2, 3, 4. Jag har tagit 4 plagg. Okej, men åh nej, det har varit svårt. Det här är en blus som jag också älskar. Så den måste jag ha med. Men sen kanske egentligen jag inte borde ha med så många mer toppar. För att det är inte så många dagar vi ska vara där. Det är bara en helg. Vi ska ju bara vara där i liksom 3 dagar. Eller det blir 3 hela dagar, så åker vi hem den 4:e dagen. Så det är... blir inte så många olika outfits man kan ha. Sen tänker jag att jag ska ha med mig de här skinnbrallorna. Nej men Daisy, vad är det? Men de här måste jag nog tvätta för att de... jag vet inte, jag tycker de blir så stora på mig efter jag har haft dem en dag. Och jag har haft dem en dag, så jag vill gärna tvätta dem så att de blir lite tajtare igen. Så de lägger jag på golvet för att de ska tvättas. Sen kan det vara trevligt att ha med sig ett par jeans. Det här är de jeansen jag hade på mig igår när vi var i Danmark. Men de var helt nytvättade då, så att jag... tänker att jag behöver inte tvätta dem efter jag bara haft dem en dag. Så att de får läggas på sängen. Och sen så hoppas jag ska få reda på det under dagen. Men jag hoppas att mina byxor som jag la upp förra veckan kommer vara klara idag. Så att jag kan packa med dem till imorgon. Men eftersom att Jesper jobbar där så får han ha lite koll på det.
Och sen behöver jag ju inte några mer byxor, så det är bara 3 dagar. Har jag klänning en dag, de svarta kostymbyxorna som blir upplagda, skinnbrallorna och jeans. Alltså det är ju mer byxor än vad jag har för, än vad jag har dagar. Och så måste jag ha strumpbyxor för klänningen. Underkläder så har jag faktiskt bara 2 stycken BH:ar. Nu efter min operation som jag är så här operationsbehåar jag ska ha. Så jag har en svart. Den ska med. Och så har jag en nude. Och trosor kan vara bra att ha. Då behöver jag 1, 2, 3. Så jag har med mig extra trosor också. Om man nu har ett par på dagen och sen när man duschar på kvällen så vill man byta. Vill man ha med sig myskläder också kanske? Jag menar om så här, jag, mamma och Tilde på kvällen, kanske på hotellrummet och vi bara ska ligga i sängen och käka godis, typ att man vill ha på sig mysbyxor. Jag tror nästan det, så att vi tar med oss ett par sån här yoga pants mysbrallor som jag brukar använda. De tar vi och kanske en mystopp, en myströja, ovandel. Då är frågan om jag vill ha antingen den här leopardstickade tröjan, så här oversized, jätteskön och snygg, eller om jag bara vill ha typ en sån här vanlig svart. Jag ska fråga mamma och Tilde vad de ska ha med sig. Men det är egentligen nog det, och sen så ska jag väl ha strumpor, smink och smycken måste jag ha också. Smycken tänker jag att jag ska inte ha med mig så där överdrivet mycket, utan jag kommer ha på mig de här 2 som jag alltid har. Och för er som undrar så är det här med berlockerna på är ett Thomas Saab-armband, vet du, man köper till berlocker. Och den här lilla kedjan med de runda berlockerna är från Pandora och de har jag alltid på mig, så jag tar i princip aldrig av dem. Och sen tänker jag att jag ska ha med, det här är typ mitt så här favoritarm, ett av mina favoritarmband. Den här är jag på mig i princip varje dag, men jag sover inte mer än på som jag gör med de andra. Och den här är också från Pandora faktiskt, den fick jag av min pappa i julklapp. Och sen ska jag med min klocka också, för det kan vara lite fint som accessoar. För då brukar jag ha armbanden på den, det andra Pandora-armet här och en klocka. Och jag ska bara ha med mig, jag har med mig en klocka och jag har med mig den här lilla netta klockan från Mockberg. Så ska jag såklart ha med mig mina favoritgrejer. De här fick jag faktiskt av Jespers mamma. Så jag ska ha med mig den här lilla ringen och matchande choker. Likadan ut som ringen. Och båda de här är från Guldfynd by Bianca Ingrosso. Sen här i har jag halsband och jag tänker att jag har med mig ett till utöver det som jag fått av Jespers mamma. Då tar jag med mig den här fina som är från märket Guess. Så, då har vi en liten smyckesbox här som vi kan slänga ner i, som vi kan slänga ner i väskan. Bra! Vad mer kan man tänka sig med sig? Skor. Skor måste jag ha med. Skor tänkte jag faktiskt gå ner och hämta i förrådet här nere, för att jag vill ha några som är lite vårdigare än mina vinterskor. Daisy, du har det bråttom. Vi ska här. Vi ska i den här dörren. Ja. Vi kommer gå en hel del när vi är där, antar jag. Och det känns lite tråkigt att gå runt i så här, alltså träningsskor hela tiden. Och det kanske är lite oskönt att ta på sig typ klackar eller så som är lite piffigt. Men jag tänker, det här håller med den. De här är ändå sköna, man kan gå en bra bit i dem om man har sulor i, vilket jag har. Och de är lite finare än träningsskor. Så att jag tar upp både de rosa och de svarta, så får jag se vad som matchar mina outfits bäst, men antagligen de svarta. Jag vill du kissa innan vi går upp, men nu har jag ingen jacka på mig, lilla vän. Du får kissa snabbt bara. Så får vi gå sen. Duktig tjej som kissar ute. Se, ja, kom så går vi in. Kom här. You was wrong, I was right. Didn't take long just to make it for life. Nah, nah, nah. I think that I might just fall out now. Yeah, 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 just fall out. You was wrong, I was right. Didn't take long just to make it for life. Nah, nah, nah. I think that I might fall out now. Yeah, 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 just fall right now. Oh wow, you be calling on a weekend. I woke up like what's up on the streets and kept the bag in my pocket like a rolly. Hitta vem som äntligen är hemma. Ja. Min bästa vän i livet. Så skönt. Ja. 10 timmar senare. Ja, alltså för att jag var tvungen, alltså klockan är faktiskt ganska sent nu. Är klockan ens?
Jag vet inte, jag har halv tio typ. Mm. På kvällen. För att, alltså, jag fick från ingenstans, för er som undrar, så fick jag mens. Och den var egentligen planerad om 3 dagar, så att... Mm. Och det som hände var att jag började må jätteilla och jag har typ varit inne på... Jag låg typ inne på badrummet en stund för att jag mådde så himla illa så jag kände som jag skulle kräkas. Jag slapp som tur var kräkas och det känns bättre nu, men jag brukar få så när jag har mens. Men, så att jag tog ett litet stopp med packningen och jag har faktiskt inte ens packat klart och nu är klockan sent. Men nu mår jag bättre och en sak som är ganska kul förutom att Jesper är hemma är att mina byxor var klara så ni ska få se hur de ser ut. Så här blev det. Ja. Så att nu är de rätt längd. De nuddar nästan marken men inte riktigt. Så att jag kan ha dem både till klackar och till sneakers. Så bra. Så att de här ska jag definitivt ta med mig till Rome. Ja. Men nu ska vi fixa någonting att käka till middag. För det behöver vi typ. Något enkelt för klockan är så sent. Ja. Bra. Då gör vi det. Så nu har vi fixat lite mackor. Det får bli mackmiddag ikväll för att... Klockan är 10 på kvällen nu och det blir liksom... Vi orkar inte laga någon mat helt enkelt. Så att jag har gjort sådana här avokadoknäckemackor med tomat och rödlök och lite urtsalt. Och Jesper har gjort bara vanliga ostmackor. Och det får bli allt för mig idag. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var bra och så fall får ni jättegärna lämna en tumme upp innan ni lämnar klippet. Den här dagen var... Det hände inte mycket idag, jag var så trött från igår och magen har strulat lite så att jag har packat lite så här pö om pö idag och jag har fortfarande lite kvar att göra så att jag ska käka de här mackorna nu, lägga ner det absolut sista i väskan och sen gå och lägga mig för att imorgon ska vi upp jättetidigt igen och till flygplatsen one more time, precis som igår. Så att vi ses imorgon bitti igen. Så till dess, ha det bäst! Hejdå!